älskar att grilla. Idag ska vi grilla korv och det är ju underbart att grilla. Det går att variera så mycket, det passar alla smaker. Vi ska också göra en chunky, riktigt jäkla härlig barbecue och kumminpotatis. Jag vill dra igång nu! Och det här är vad du behöver. Det här är ju så underbart. Grillen är het. Jag har fina råvaror. God korv som väntar. Och nu ska vi göra kumminpotatis som är gudomlig. Börja med att klyfta potatisen. Rejäla klyftor. Sen massa med gott salt. Kumminfrön. Lite god olivolja. Och så ska vi bara gegga runt det här. Ska skicka in dem i grillen. För de tar ju en halvtimme, 40 minuter. Hur enkelt som helst. Så det här klarar ju vem som helst av. Chunky barbecue. Snacka om det här kommer bli så gott. Vi börjar med att tärna tomaten. Den är lite större bitar. Och det är lite det som är grejen med den här chunky barbecue. Att det ska vara lite bitar i den. Utan det här är lite mer på riktigt, va? Soltorkad tomat. Paprika. Tärna ner. Vitlök. Den vill jag ha ganska fin hackad. Doften av vitlöken retar smaklökarna så att det vattnas i munnen. Jag är riktigt, riktigt sugen. Och tänk er den här kryddiga, fina korven vi ska ha. Den här lite sötsyrliga, härlig chunky barbecue. Löken ska hackas och det behöver inte heller vara finhackat denna gång utan dra lite bitar. När du väljer en chili, välj en efter styrka. Vill du ha en riktigt jäkla het barbecue, då väljer du en het chili. Den här spanska peppan, lite sådär mellanhet. Vilken chili typ är du? Kommentera gärna. Sen skär jag bort kärnorna för de är förbaskat heta. Nu ska jag fräsa ihop den här chunky barbecue. Nu har jag här ett stycke varm kastrull, ner med lite olja. Så. Och sen korven då. Idag blir det Oxfordkorv. En riktig klassiker som är så smakrik och härlig. Då kan man ju tänka på att man kan snitta dem och grilla dem, eller grilla dem som de är, eller halvera dem på längden och grilla dem. Korv är ju fantastiskt att tillaga, för det är så enkelt. Och jäkla, potatisen är också redan banne med färdig. Ser du vilka fina, härliga godingar som vi har här. Mm. Förutom att den är jättevarm så är den grymt god. Och den här kumminsmaken och saltet. Och kolla på det här då. Fan vad gott alltså. Jag har längtat att jag får sätta tänderna här. Och sen med barbecue och den goda korven ska vi kolla till den. Själv gillar jag väldigt mycket yta på korven. Jag vill ju verkligen ha mycket av den här grillade härliga ytan. En del är lite mer försiktiga. Och titta på mina korvar och säger så, den där är ju brända, men så gillar jag dem. Bara den har fått ytan och den har hunnit bli varm i mitten så är den klar. Hur fan vad de här är snygga. De gillar jag. Härligt. Vi börjar med potatisen som blev klar på bara 30 fina minuter. Rejäla potatisklyftor liksom och med massa kummin. Och varför inte lite extra salt. Varför skruva upp smakerna? Chunky, heta, söta, syrliga barbecuesåsen. Massa med snygga, goa, härliga korvar. Och sen tycker jag man kan kosta på det lite skönt och grönt över det hela också. 35 minuter! Allt tillagat utomhus. Jag älskar att grilla. Och jag älskar att äta. Ingen som har lärt mig bordskick eller vad det nu heter i alla fall. Men jag har lärt mig att äta ordentligt i alla fall. Vansinnigt gott.